Hej, jag heter Jessica Thorn och ska den här lilla filmen visa er hur ni söker fram och använder författningshandboken online. Vi börjar med att vara i bibliotekets sök på bibliotek.hv.se och vi skriver författningshandbok. Klicka på sök. Vi får upp en träfflista på 6 olika titlar. 5 av dem är fysiska böcker som vi också har, men här då ska vi välja online. Så jag klickar i online här till i listan. Och vi får kvar författningshandbok online för personal inom hälso- och sjukvård. Vi ser att den fungerar som en e-bok och att den är utgiven sedan 2003. Men den version vi kommer söka i idag är den från 2018. Vi ser också här att vi har online access för HV. Det är ju för att vi är studenter eller personal här. Men det tråkiga här är att vi har bara tillgång till e-boken när man är här på campus Trollhättan. Alla våra andra elektroniska resurser kommer ni åt hemifrån eller där ni befinner er för tillfället. Jag klickar på online access för HV. Det första jag ser här till vänster är ett kort hjälpavsnitt med en handledning till författningshandboken. När vi ska söka idag så kommer vi att vara och befinna oss främst här till höger. Vi kan söka på avdelning. Det motsvarar den fysiska bokens innehållsförteckning kan man säga. Och då får vi se här vad det är som vi är ute efter. Till exempel hälsovård i allmänhet. Jag klickar på den och klickar på visa och då får jag upp de förordningar, miljöbalkar, lagar som rör det området. Nästa ingång där jag kan söka är att söka på författning. Och här går jag ju så fort jag har ett namn eller nummer på den författning som jag är ute efter. Jag skulle vilja söka 2010-13-69. För att jag vet att jag behöver den till mina studier. Jag klickar på sök. Och då får jag fram en länk till patientsäkerhetsförordningen med det numret. Klicka där och får upp den här på vänstersidan. En tredje variant där jag kan söka är att jag kan söka på vilken text som jag vill. Om jag vill se vilka förordningar och lagar och så som innehåller sjuksköterska så kan jag skriva det. Jag klickar på sök och får upp alla förordningar, lagar, skrifter, råd där sjuksköterska finns med. Jag klickar på patientsäkerhetsförordning. Då får jag upp det dokumentet här till vänster. Och som ni ser så är sjuksköterska markerat på alla ställen där det förekommer. Den sista möjligheten att söka är på datum. Här får jag då upp en lista över alla lagar, förordningar och övrigt som finns med i författningshandboken. Den är gjord så att den författning, lag som är redigerad, reviderad senast ska ligga överst. Här har det smugit in sig ett fel. Och ni ser här att den här lag 1999:332 var reviderad 2017-04-101, vilket inte är ett riktigt datum. Den får vi bortse ifrån just nu. Men då ser vi här att hälso- och sjukvårdslagen 2017:30 reviderades senast 1 januari i år. Och många andra som fick ändringar nu vid årsskiftet ligger här. Och då kan jag klicka in och titta. Vad står det till exempel i tandvårdslagen? Som sagt, en enkel kort liten film om hur du söker i författningshandboken. För frågor och funderingar så kontaktar ni oss på biblioteket. Lycka till!